Hej, jag heter Kim Hindart och jag är säkerhetschef på City Network. Jag är här idag för att prata lite grann om säkerhet i publika moln. Det kan finnas en känsla av att är det verkligen säkert med min information i publika moln? Och då måste man ju diskutera lite grann, vad är egentligen säkerhet när det gäller information? Då har vi en grundmodell när det gäller informationssäkerhet som kallas CIA of Information Security. Där C står för confidentiality, det vill säga har rätt person möjlighet att läsa informationen? Vet jag att det bara är de som faktiskt har behörighet att se den informationen som faktiskt kan läsa den? Sen har vi E for integrity, som handlar om att kommer informationen från sändaren till mottagaren ostört och oförändrat? Det vill säga, finns det någon chans att manipulera informationen på vägen, eller kan man liksom tappa bort saker på vägen så att det blir förstörd? Det är integrity. Och sen så har vi A for availability. Det vill säga, finns informationen tillgänglig när jag verkligen behöver den? Det här är en grundprincip i informationssäkerhet. Och då kan man ju fråga sig, hur sätter man då ett värde på det här? Hur sätter man då, liksom, vad är egentligen en skada i informationssäkerhet? Hur kan jag göra en bedömning? Vad är det egentligen för risk vi pratar om när det gäller den här säkerheten på de olika nivåerna? Och då säger jag att lita på girighet. Och vilka är de mest giriga här i världen? Ja, försäkringsbolag är bland dem som är de absolut mest giriga här vi har. Så de kan man lita på. Då har försäkringsbolagen gjort en sammanställning av utbetalning av pengar i skador för hela 2014. Där de har sammanfattat då. Och då har de sammanfattat, och det här är ändå bara skador som försäkringsbolagen faktiskt har betalat ut. Jag vill påstå att mörkertalet är mycket större. Men om vi tittar på fördelningen där lite grann mellan de här tre kategorierna. Då är det så att utbetalningar i skador som rör integrity står för 4%. Utbetalningar av skador som rör confidentiality står för 22%. Och utbetalningar av skador som rör availability står för hela 74%. Då kan man undra, varför är det så? För att det är egentligen att om obehöriga kan komma åt all information, det är ju katastrof. Medan om den inte är tillgänglig då och då, ja, vad gör det? Ja, men då kan man tänka att det är lite perspektivet. Hur många av er har varit med om att helt ert hus har totalt brunnit ner? Ja, det är nog inte lika många som har varit med om att ni har haft en krossad skärm på er mobiltelefon. Många har nog haft mer än en krossad skärm på mobiltelefonen. Och det är lite samma ur försäkringshänseendet. Att en krossad skärm mobiltelefon jämfört med ett nedbrunnet hus är naturligtvis betydligt mindre i pengar i totala skadeverkan. Det är katastrof med nedbrunnet hus. Medan ja, krossad mobilskärm, ja, det är ju irriterande. Men problemet är att det händer så pass mycket ofta så att totalbeloppet blir så mycket större. Och detsamma är ju availability. Vad är det då som kostar availability? Hur många fall missar man det? Att availability, det är ju, du förlorar trovärdighet om inte kunder kan komma åt information rörande ditt företag när de behöver det. Du förlorar affärsmöjligheter om du missar möten, om du missar viktiga ja, events bara för att du inte har rätt informationer och behöver det. Om du inte kan svara kund vid ett säljmöte, så ja, kan du missa mycket sånt. För att inte tala om det viktigaste, du missar produktivitet. Om inte din affärssystem finns tillgängligt för din personal när de jobbar, ja, vad ska de göra då? Och då så många säger, åh, vad skönt att inte kunna logga in på min dator. Ja, och det gäller i en kort stund, men när du börjar gå mot 1, 2, 3 dagar, då börjar det bli riktigt, riktigt jobbigt, för att då har du inte möjlighet att komma in. Och det kan bli väldigt dyrt. Så att här är det ändå så att även om det är små belopp kanske åt gången, så är det riktigt stora, stora skador eftersom det är så pass vanligt. Det här brister vanligtvis idag.
Då kan vi prata lite grann om hur gör man då för att stärka upp den här säkerheten? Hur gör man för att skydda sig? Ja, då är det två faktorer man måste ha i beaktande. Att säkerhet, det är både människor och teknologi. Det är inte bara teknologi. Vi har en tendens att fokusera mycket på brandväggar och kryptering och VPN-lösningar. Men man ska inte glömma även människorna. Ett bra exempel på människor brukar vara när jag brukar göra ett kexchokladtest på företag. Det vill säga, jag går runt på ett företag, pratar med personalen och säger hej! Du får en kexchoklad om jag får ditt lösenord till en dator. Jag har aldrig misslyckats. Det har alltid varit så att tillräckligt många har gett mig lösenordet till datorn för att jag ska sen kunna komma åt information som jag inte behörig till. Det här är ett problem om du inte är direkt i branschen. Om du inte har det som din kärnverksamhet, så blir det väldigt jobbigt att utbilda personalen i det här. För att återigen, många har inte den riskmedvetenheten som förstår problemet med att inte bara ge ut sitt lösenord hur som helst. Det här är en dyr sak att utbilda. Så att vi pratar om då, vad är det som egentligen kostar när det gäller att göra säkerhet och bygga säkerhet? Om vi tittar på integrity, så finns det teknologier där för att skydda sig. Och det mesta idag är krypterat. Det mesta idag är trafikerat på ett vettigt sätt med kryptering. Grundläggande till och med standardmail, dina rena webbmail som du kör idag är krypterade. Så det är ganska billigt att göra säker. Och fördelen är att det sker med automatik. Slutanvändarna tänker nästan inte ens på det. Det är inget de reflekterar över. Så det är väldigt billigt att få personalen med på det också, för att det är liten insats. När vi kommer till confidentiality, då är det så att då är teknologin bakom att säkra den väldigt, väldigt egentligen. Det är, du kan köpa väldigt bra brandväggar, du kan köpa väldigt bra skalskydd och säkerhet idag för en väldigt liten penning egentligen. Så den är bra, så teknologin där är billig. Men däremot så gäller det just som kexchokladexemplet visar, att ha en väldigt bra utbildning av din personal när det gäller medvetenhet, när det gäller riskbedömningar, när det gäller det här. Och den kostar pengar. Den är dyr. Så att där kan jag säga att vår personal är tränad och utbildad i riskmedvetenhet när det gäller informationssäkerhet. Och de får hård skolning i det här. Har ni inte det som kärnverksamhet med er personal, så är det en väldigt kostsam process bara för att liksom säkra upp det. Så det får man jämföra. Ta bara en sånt exempel som säkerhet in på vem som får komma åt datacentret på ert kontor. Säg att ni har saker stående i en skrubb på ert kontor. Ja, det kan kännas tryggt att veta att ni har det på kontoret. Men då är frågan, vem får komma åt det? Gör man bakgrundskoller på alla som faktiskt får komma in där? Gör man identitetskoller på alla besök som kommer in? Har man övervakning? Har man intrångslarm på det? Städpersonal, vaktmästare i bygget. Vet man verkligen vem kan smyga in någon liten teknologi i min datacenter, i mina servrar som avlyssnar dem? Ja, det är svårt att säga. Jag vill ta exempel när jag var besökt ett stort datacenter som till och med Microsoft. Då var det så att då fick vi gå in i ett rum, få ett skåp, ta av oss alla kläder, hänga in det i skåpet, gå in i ett duschrum. Och sen fick vi efter att duschat gå ut en annan utgång. Och där låg det kläder tillhandahållna av driftcentret, datacentret, som väntade på oss. Så att vi fick liksom passera genom en sluss helt nakna. Och då så är det så att ska man få med sig någon teknologi som man vill få in i datacentret för tjuvlyssna, ja, då är det prison style som gäller med den teknologin och inget annat. Så att det här är ju en sån process som man normalt inte gör om man inte har det som sin verksamhet att göra det. Så låt oss titta då på tillgängligheten just. Vad är det som kostar där? Ja, teknologi. Det är ju jättedyrt egentligen på teknologin. För att du ska ha bra miljö. Så att du ska säkra värmen. Du ska ha kylsystem. Du ska säkra strömförsörjning. Och helst från flera olika strömleverantörer. Sen ska du ha lite backup. Och sen ska du ha ett dieselaggregat som ger lite backup el. Också, det har man ganska sällan tror jag som enskilt företag. Och sen får vi inte tala om internet. Att du ska helst ha internet via två olika länkar in. Och dessutom från gärna olika leverantörer.
Det här är också någonting som är väldigt kostsamt. Och till allting så handlar det om att när du har både intrångsskydd, klimatsäkring av dina servrar och en ordentlig strömförsörjning och internetförsörjning, då ska du göra exakt samma sak fast på en helt annan geografisk plats. Det här kostar väldigt mycket pengar. Så teknologi bakom availability, bakom att ha ordentlig tillgänglighet på din dator, så att du är säker på att allting finns där när du verkligen behöver det, den är dyr. För inte tala om människorna bakom det här. Du ska ha specialutbildade människor som vet vad som händer när en strömaggregat går sönder. Vad som händer när en internetpipa går ner. De ska vara duktigt utbildade. De ska vara tränade för det här. För inte tala om just DDoS-attacker som det är allt vanligare idag. Denial of service. När den attacken kommer, då ska du ha folk i beredskap som är duktiga proffs på att hantera det här. Hur ofta brandövar ni i er egen IT-miljö? Vad händer om vi blir attackerade? Jag tror inte det är lika ofta. Och är det verkligen det ni ska lägga pengar och krut på själva bland er personal när ni inte har IT som kärnverksamhet? Jag brukar jämföra det här lite grann med att man kan ju alltid ha sina pengar i madrassen. För att det var den filosofin man hade ett tag. Det här med banker, det kan vi inte lita på. De vet vi ju inte vad som händer. Det är mycket bättre att pengarna hemma. Eller så kanske man kan finna sig i att mina pengar finns på banken tillsammans med många andras pengar. Men banken har ett stort bankvalv. Istället för att jag ska försöka ha ett kassaskåp hemma och tävla med det, så kommer jag aldrig kunna det jämfört med bankens bankvalv. Jag menar, där kanske det var bra. Så att var låser vi in informationen bäst? För att sammanfatta statistiken lite grann och återkoppla till det här med kostnader. Om vi nu sa integrity, som var låg kostnad både teknologi och människor, den stod för 4%. Confidentiality, om vi delar den på hälften och säger att av de 22% av utbetalningarna, så 11% är teknologi som var låg kostnad och 11% är människor som var dyr kostnad när det gäller confidentiality. Och sen när det gäller availability så var både teknologi och människor dyrt. Då är det så att 15% av den totala utbetalningen för under 2014 ligger i det som är billigt för dig som enskild företag att åtgärda. Medan 85% av all skadeutbetalning ligger i det som kommer vara väldigt dyrt och kostsamt för dig som företag. Speciellt när du inte har det som din grundverksamhet att åtgärda. Där är det enkla argumentet att liksom ut till publikt moln. Go cloud eller go broke. Tack för mig.